Ja, det har varit giftmordsförsök i Storbritannien, Nordkorea, besök i Sverige och en pågående valkampanj. En ganska tung vecka så där på det stora taget. Ja, det är det. Det är mycket dystra saker. Men Jenny, efter regn kommer alltid solsken. Ja, är det så verkligen? Så det blir säkert bara roliga saker nästa lördag. Ja, var börjar vi någonstans? Nordkorea. Ja, Margot Wallström fick ett fint besök igår. Det var ett stort hemlighetsmakeri. Ja, väldigt mycket hemlighetsmakeri. Man får nästan inte veta någonting om vad som har sagts på mötet. Man får nästan inte ens veta vem som har varit här. För här har vi media som har varit på plats vid Arlanda när Nordkoreas utrikesminister skulle landa. Man fick se lite bilder här. Där är ju flygplanet där bakom och här ska han då promenera ut. Försvinner snabbt iväg i en bil. Det blir ingen intervju där precis. Och här är det enda man får se vid Nordkoreas ambassad. Entréskylten. Sen åker de stackars journalisterna och står i snålblåsen här i kölden utanför UD. Då får man bara se ryggtavlan. Men till slut kommer han ut här på fredagmorgonen från Rosenbad. Så det är väldigt mycket hemlighetsmakeri. Men det är ju förmodligen planeringar inför det eventuella mötet mellan Trump och Nordkoreas diktator Kim Jong-un. Ja, och vad vet vi egentligen om vad som sades på det här mötet? Väldigt, väldigt lite faktiskt. Egentligen ingenting. Men förmodligen så är, Sverige fungerar ju som skyddsombud för USA. Och för lite grann USAs talan försöker bädda för en fredlig lösning på koreanska halvön. Förhoppningen är ju att man ska komma till någon typ av nedrustning. Men ändå finns ju 25 miljoner nordkoreaner som lever i en typ av skräckfängelse. Så det jag skulle önska, om jag fick önska en sak, är ju att det blir demokrati i Nordkorea. Fria val och att Syd- och Nordkorea kan enas. Om det skulle bli resultatet, ja då är det 1000 gånger om fredspriset till Donald Trump. Ja, och å andra sidan så kan det lika gärna bli en flopp. Ja, det är ju inte ens säkert att det här mötet blir av än, för Nordkorea har ju inte ens sagt någonting i media än. Nordkoreas invånare vet inte ens om att det här mötet kanske ska äga rum. Mm. Ja, vi går vidare. Den här giftskandalen i Storbritannien har ju utvecklats till en internationell kris kan man säga. Ja, det här är allvarligt. Och det här är ju den ryska agenten och hans dotter som svävar mellan liv och död. Men grejen här är ju, som har fått Theresa May väldigt upprörd, att det är ju inte bara de här två personerna. Hela 46 britter har fått söka vård, sjukhusvård, efter den här kemvapenattacken som den betecknas nu som i Storbritannien. Ytterligare 500 personer har fått sanera sina kläder, sina ägodelar, efter att ha varit på samma restaurang. Och Theresa May, ja hon är väldigt upprörd. There is no alternative conclusion other than that the Russian state was culpable for the attempted murder of Mr. Skripal and his daughter and for threatening the lives of other British citizens in Salisbury. Ja. Och just nu kommer nyheter här om att Ryssland utvisar 23 brittiska diplomater ifrån Moskva. Och det är ju svar. Ja, det är en alldeles färsk nyhet som vi får i våra snäckor just nu, och det är Sky News som rapporterar. Ett logiskt svar på Mays agerande, eller? Ja, det är ju samma antal, för de utvisade ju också 23 personer. Och det är ingen tvekan om, enligt brittiska regeringar, att det handlar om hög nivå i Ryssland, och Boris Johnson säger att det är ända upp till toppnivå i Kreml. Our quarrel is with Putin's Kremlin and with his decision. And we think it overwhelmingly likely that it was his decision to direct the use of a nerve agent on the streets of the UK, on the streets of Europe, for the first time since the Second World War. That is why we are at odds with Russia. Ja, vi fick ju precis alltså besked om att Ryssland utvisar 23, då, lika många som Storbritannien valde att utvisa, och i det här fallet då brittiska diplomater. Ja, kriget har bara precis börjat då kan man ju säga. Ja, det diplomatiska kriget, och huvudslutsatsen är att Ryssland blir ju ännu mer isolerat än man redan tidigare varit. Och de här tre nyckelpersonerna ger ju sitt fulla stöd, Macron, Merkel och Trump, till Storbritannien. Mm. Så det är bara ännu tuffare just nu för Ryssland. Ja, vi får se var det slutar någonstans. Ja, och i Ryssland så är det val på söndag. Ja. Påverkar den här skandalen Putins legitimitet på något sätt? Ja, men lite grann så kanske hans fejkade opinionssiff kan lyfta lite till när han visar att kolla alla andra är emot oss. Så en del tror att det här kanske var planerat tidsmässigt på något sätt. Men när det gäller Rysslands presidentval imorgon finns det framförallt en sak att säga tycker jag. Här är huvudoppositionella kandidater från de senaste åren, som hade politiska ambitioner, som kunde ställa upp i val mot Putin och som kanske är ännu populärare än Putin trots att de inte får något utrymme i media. Och här är väl egentligen det jag har att säga om hur det har gått för dem. Fängelse, fångas av polisen hela tiden, och den som kanske hade störst chans blev ju skjuten.
Så den här kistan tycker jag är en bra symbol för det som ska hända i Ryssland imorgon. Det är ingen fungerande demokrati och det är absolut inga fria val, utan allt är redan uppgjort med fusk och fiffel på förhand. Ja, vi får se vad som händer om 6 år när Putin då kommer att ha suttit sin sista dag. Ja, troligen, man vet ju troligen, aldrig. Ja precis. Det kanske är lika bra att lägga till det helt enkelt. Ja, då går vi vidare till Sverige. Förra veckan så hade du någon slags 10-topplista här över de viktigaste politikerna inom Alliansen och SD inför valet. Och nu är det motsvarande för de rödgröna. Ja, nu rullar ju valkampanjen igång på allvar. Och då är det ju viktigt att ha kandidater som kan locka till röster. Om vi börjar här hos Vänsterpartiet så är det de här personerna som man ser kanske som de 6 största nyckelspelarna. Och om vi tittar på de som får stjärnor som går vidare här till finalen, så förstås att vi har partiledaren Jonas Sjöstedt med oss. Väldigt bra i debatter inte minst. Sen har vi faktiskt här den nya vicepartiledaren Nooshi Dadgostar som blev vald nu bara för några dagar sedan. Inte minst viktig för de unga väljarna. Och Malin Björk som är VS EU-parlamentariker är en väldigt skicklig retoriker. Så det blir spännande att se hur mycket utrymme hon får i valkampanjen. Sen har vi Socialdemokraterna förstås. Och här kan man ju egentligen ha dubbelt så många namn. Det är väldigt många som är kända i och med att de sitter i regeringen. Den här personen undrar med vad han gör. Ja, det Ingvar är Carlsson. Ingvar Carlsson. Och han får faktiskt en stjärna av mig. Vi har ju cirka 2 miljoner pensionärer i Sverige. Den viktigaste väljargruppen faktiskt. Vi har ju 2 miljoner någonting som är under 18 år. De får ändå inte vara med och rösta. Men vi har nästan inga äldre eller årsrika, som Barbro Westholm brukar säga, som finns med i toppolitiken. Så om Ingvar Carlsson, som är aktiv i fortfarande, om han skulle vara med och kampanja, tror jag det skulle kunna betyda mycket för Socialdemokraterna. Men det där står på din önskelista då, eller? Jag tror på Socialdemokraternas önskelista. Sen har vi bland ungdomarna, har vi Ardalan Shekarabi som har syns allt mer under mandatperioden. Magdalena Andersson kan bli nästa partiledare och Margot Wallström ligger högt upp i toppmätningarna när man ser på faktiskt alla populärs och alla ministrar och sen statsministern själv förstås. Sen har vi ju Miljöpartiet också. Och här skulle jag vilja säga en extra stjärna på Alice Bah Kuhnke som är väldigt populär inom partiet och är känd också utanför partiet väldigt mycket naturligtvis. Partiledarna och den unga kometen här, Lorenz Tovatt, som jag tror man kan få ha ögonen på lite mer här i framtiden. Och tittar vi här på topplistan så skulle jag faktiskt säga att Ingvar Carlsson och Maria Wetterstrand, kanske de populäraste av miljöpartisterna, de sätter jag här lite grann på avbytarbänken. Vi vet ju inte om de ska kampanja så mycket ännu. Sen har vi unghönan och ungtuppen där nere. Men på topp 10-listan har vi Ardalan Shekarabi som har syns mycket nu, inte de senaste dagarna, inte minst. Och Miljöpartiets båda partiledare, så kallade språkrör, kommer betyda mycket förstås i valkampanjen. Anders Ygeman. Och nu får du hålla i dig, för här kommer lite chockbesked på plats nummer 5, nämligen Gudrun Schyman. Tillhör ju inte något av de 3 etablerade rödgröna partierna, men feministinitiativ kan bli väldigt viktiga här i sluttampen. Kan till och med avgöra valet om de kommer över 4%. Sen har vi Jonas Sjöstedt där och på bronsplatsen Magdalena Andersson. Och silvermedaljen går till Margot Wallström och Stefan Löfven nummer 1. Och det här är alltså de som kan få mest betydelse i själva valkampanjen. Ja, och där har du ju blandat och givit mellan partierna så att säga. Men det är ju inte säkert att blocken kommer sluta på det här sättet efter valet. Nej, det blir en rysare att se var vi landar där faktiskt. Ja. Vi går vidare här till Markus. Vilka av partierna håller med S om att förbjuda religiösa friskolor? Ja, det här var ju en överraskning som kom nu bara för några dagar sedan från Socialdemokraterna. Kanske ett av världens mest väloljade partimaskinerier när det gäller valkampanjer. Med ett förbud till religiösa friskolor vill man ha. Och det är så här det motiveras från civilministern. Nej, vi vet ju att det finns grupper i samhället som helt enkelt stöder religiösa friskolor. Men vi har kommit fram till slutsatsen att ska vi kunna ha en kunskapsskola i Sverige som står upp för de värderingar som vi vill ska prägla det svenska samhället, då finns det ingen plats för religiösa friskolor. Ja, ska vi ha en skola som jobbar aktivt med att garantera att eleverna får en verklig möjlighet att själv välja religion, själv välja livsstil. Ja, då krävs det också att samhället agerar. Ja, Jenny, de andra partierna, för att svara på frågan här, så har vi ju Vänsterpartiet som ger Socialdemokraterna stöd. Och Vänstern var ju först utav alla och ville ha ett förbud. De som inte vill förbjuda religiösa friskolor alls, ja, det är Center, Moderaterna, KD och MP. Och mitt emellan, Liberalerna och SD som vill att de som finns ska få vara kvar men inte tillåta nya. Det kanske är den sämsta positionen opinionsmässigt, för antingen det här verkar vara en fråga man är för eller emot. Mm. Och faktum är att en helt ny mätning visar att 67% av de borgerliga väljarna
vill se ett förbud. Så det här är nog en vinnarfråga för Socialdemokraterna. Men det här har ju blivit en symbolfråga. För hur stort är problemet egentligen med religiösa friskolor? Ja, det är ju det man lyfter upp från Allianssidan. Mycket bra fråga. De menar på att det är ju en viss specifik typ av skolor. Det är ojämställdhet. De muslimska friskolorna, där kvinnor, eller skillnad mellan tjejer och killar. Vi har ju exempel till TV4 där tjejerna fick gå in bak i bussen till exempel. Och då ska då alla religiösa friskolor drabbas av det här. Sen tror jag att ställer man frågan, är det okej då med kristna religiösa friskolor, så är det ju inte säkert att stödet är jättestort bland väljarna heller, enligt mätningar. Ja, tack så mycket Markus för att du är här och reder ut frågetecken som man brukar säga. Vi ses om en vecka igen. Ja, tack så mycket. Hej så länge.